har vi den regerande svenska mästaren som är Glimmagårdens Fly med Fredrik Albert från Hörby Brukshundsklubb som ligger 2 inför det här loppet. Han behöver självklart 0 fel och han behöver mer. 39,87 är tiden han har att gå på. Gör han det vinner han inte, men han kommer. Ja, det förstår. Elvis i alla 3 loppen sist. Ja, precis. Hur är det?